Porque vos ayudo lo que no tenemos en claro. Gerhard suttit upp mot rak spark. Gerhard suttit upp. Jag ska se till om du inte matchar bara absolut. Schon am Stil.
King Ed.
ska inte göra något så här. Thank you.
Ja, kom igen nu, jag tackar man. Fick inget han gripa.
sig i arvliga kläder. Bättre neddrag. Vi har inte fått tid för Fredrik.
Ni har inte tagit nu. Tryck ner ordentligt nu. Öka tempo till andra man nu. Andra man på snabbare. Så ja, bättre. På. Go, kom igen nu. Thank you.
Försök det här kastet bort. Ma attacco, non ho...
cirkulär spark från sidan, benen under kjocken, under kjocken, och se. Varsågod. Kan jag slå dig igen? Nio mot halsen bakifrån vänster arm. Kommer runt ordentligt nu. Försök ett pistolhot. Thank you.
ingripa mot ansökning i min lager. Två motståndare knivhot framme från knivslag. Thank you.
Knivskärning får han dackan, så vi har ser Julionen och Tjockir i min arv. Stående Hilja Tanne och Kure Julegoroma. Thank you very much.